Välkomna till sjöräddningsstationen på Rå. Vi ska nu visa en liten film vad våra frivilliga sjöräddare kan råka ut för sina uppdrag. Det är ju så att är man i nöd till sjöss så får ju alla gratis hjälp. Men dessutom har vi ett åtagande till våra medlemmar där vi bjuder på extra service vid olika händelser när man inte är i direkt nöd. RS Rå genomför ett hundratal uppdrag per år. När en båt ska bogseras kopplas den i första hand bakom sjöräddningsbåten. För att få en bättre manöverförmåga kan även båten kopplas ut med sidan. Det här ger sjöräddningsbåten en helt annan styrförmåga. RS Rå bildades 2001 och är en av 67 sjöräddningsstationer i Sverige. Ett 30-tal frivilliga sjöräddare bemannar stationen året om, dygnet runt. Stationshuset är en viktig bas mellan uppdragen. Där kan vi samlas för att planera vår verksamhet. Stationen är också utrustad med ett båthus, där underhåll och reparationer kan utföras på våra räddningsenheter. Rescue Ulla-Karin är en öppen sjöräddningsbåt som drivs av en vattenjet. Auktionstiden är cirka 10 timmar och toppfarten 34 knop. Ja, då ska jag visa lite grann vad vi har ombord på Ulla-Karin. Vi har då nackkrage om man har råkat ut för någon nackskada. Och vi har då här nere en spineboard vid rygg- och nackskada. Vi har defibrillator vid hjärtstopp. Och sen har vi i den här väskan har vi lite omplåstring med förband och så. Vakuumsplint. Vi har även vakuummadrass för hela kroppen och det här är ju till för ben- och armbrott. Eller kanske i alla fall benbrott, framförallt den här. Rescue Ulla-Karin är utrustad med en modern navigationsutrustning som hjälper oss att hitta till den nödställde. Vi använder oss av samma kommunikationssystem som ambulans, brandkår och polis. Rescue Runner Lily är en specialutvecklad sjöräddningsskoter som även den drivs av vattenjet. Toppfarten uppgår till 34 knop och auktionstiden är 3-5 timmar. Någonstans långt i fjärran är en person i nöd. Det går inte att se. Men när personen tänder ett handblås ökar sannolikheten för att upptäckas avsevärt. Se själva. Rescue Ulla-Karin och Rescue Runner Lily står redo att lämna kaj inom 15 minuter från det att larmet går, oavsett vilken dag på året. Det finns flera olika sätt att ta upp en nödställd ur vattnet. En kallas för doppmetoden och går ut på att man genom att doppa den nödställde samlar kraft för att sedan dra upp personen ombord på räddningsenheten. Rescue Runner Lily lämpar sig som bäst för upptagning av en nödställd i grunt vatten. Därefter kan vi enkelt lämna över personen till Rescue Ulla-Karin.
Vid bärgning av en nedkyld person från vattnet ska den hanteras mycket försiktigt och lyftas horisontellt upp ur vattnet. Vid sådana tillfällen används istället ett nät. Sjöfartsverket ansvarar för sjö- och flygräddning i Sverige. Sjöräddningen samövar med räddningshelikoptrar med jämna mellanrum för att vara redo även för det tuffaste uppdrag. Här ser ni en ytbärgare hissas ner för att lyfta upp några av våra sjöräddare.